Hej! Jag tänkte visa er ett litet träningsprogram med kökshanddukar. Jättebra träningsredskap. Man behöver liksom inte investera i dyra grejer, utan just de här handdukarna jag har ju de flesta hemma. Så du ska använda två kökshanddukar till den här lilla träningsrutinen. Vi börjar med den ena bara, den andra kan man lägga till sidan. Och för det första så måste vi öppna upp axlarna lite och värma upp. Och då är det jätteskönt att ha just handduken, för den är liksom ett skönt motstånd. Så sätter vi fötterna lite diagonalt utåt, för vi ska göra lite skåt för att värma upp. Samtidigt som händerna går upp och axlarna öppnas. Så vi gör 10 sådana här repetitioner. Ner och upp. Ner. Och så spänner man rumpan allt vad man kan. Den kommer djupt ner. Öppna upp, ingen stress. Jag kommer inte göra alla repetitionerna, för då kommer liksom hela idén med att göra lite korta sekvenser. Men ni gör 10 av de här repetitionerna. Ni kan också bara göra 10 uppvärmningar så här, så axelleden liksom värms upp. Jätteskönt. Kan vi på morgonen också. En liten härlig wake up. Okej, så axlarna. Och så har vi aktiverat rumpan till en öppning. Sen vill vi börja värma upp ryggraden, coren och magen. Och en jättebra övning är om ni ställer er så här. Lite böjda knän, spänn i magen. Ta handduken ut. Och så gör vi en rotation. Lugnt och fint först. Rotation. Spänn i magen hela tiden. Så man inte står och hänger. Upp med bröstet. Och så spänner ni. Sen gör vi snabba 3 stycken. 1, 2, 3. Och spänn till. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jättebra för sidfläsket. Spänn till. Så man jobbar med kontra. Så det är så att det är motstånd när du drar in. 1, 2, 3. 1, 2. Och andas ut. Yes. Då har man fått tag i de här snea magmusklerna. Nästa övning är sidstretch. Då sträcker ni upp och då ska vi öppna upp hela sidan här. Det finns liksom lite 2 varianter av den. Antingen så börjar ni bara med att sträcka upp och så stretchar. Så drar ni liksom med den handen som går ner och hjälper liksom den andra sidan att öppna upp och komma ner. Oftast är vi väldigt stela på sidorna av kroppen. Andas ut. När ni kommer ut, andas in här. Ner med axlarna så de inte hamnar här uppe. Ner med axlarna. Och fäll över. Och dra. Om man vill ha det lite mer avancerat kan man sen böja benet. Komma ut i bild. Och sträcka och stanna kvar. Fortfarande spänna i magen här. Handduken är sträckt. Och så drar jag upp. Det är lite överkurs. Jag ska flytta mig så jag kommer ut ur hinder så att hamna i fönstret. Så att man ner med axlarna. Böjer knät, följer med hela vägen. Sträcker på benet. Och sen drar upp. Så gör ni det 5 gånger på varje sida. Böjer, sträcker upp. Eller bara sida till sida. Så det blir 10 stycken av dem. Yes. Sen ska vi göra en annan rolig grej. Bendipp. Och det är när man har den här käcka handduken. Så kan man för det första öva sig lite i balans genom att bara stå här och hålla foten i handduken. Vill man sen stretcha ut och testa det, så det är en fantastisk möjlighet. Det är också väldigt skönt. Kommer man inte upp med benen så högt, det spelar ingen roll. Det kan vara här nere. Sen så tar ni händerna, handduken i en hand, och så gör ni det här fiffiga trixet. Ni vänder foten så foten vilar i handduken. Vi ska stretcha ner framsidan av låret en liten stund. Och sen ska vi göra benböj. Och det blir lite knivigt, men det är jättebra träning. Vi börjar med att böja bara rakt ner. Ner och upp. Och spänn i rumpan allt ni kan när ni kommer upp. Ner. Knasade i mina knän. Härligt. Och så gör ni först bara 10 sådana djupa böj. Med balans. Sen gör ni 10 stycken
små och stanna där nere. En, två, tre, fyra, fem. Jättebra för rumpan, balansen, innersidan lår också aktiva. Och sträck upp. Det känns, ska jag säga. Vill man ha det jättejobbigt, då kör man en gång till på samma ben. Annars kan man variera, så tänker man, skakar man ut lite, så tar man nästa fot. Börjar med att stretcha lite. Kanske lite balans först, och sen stretch. Ta tag i handduken, vrid om. För den andra sidan. Bara böja ner. Öva sig på att hålla balansen. Det är väldigt, väldigt viktigt. Speciellt äldre vi blir. Stretcha fram höftböjan. Och dra så mycket ni kan med foten. I handduken. Handduken mot ryggen. Uppåt. Och balans. 10 stycken bara enkla. Och sen så 10 stycken med små dipp. Och stanna där nere. Yes. Så kan ni skaka ut. Ska jag bara rulla fram mattan lite. Nu tar ni båda handdukarna. Placera på golvet. Se här. Och nu ska vi göra mountain climber. Kanske ni känner till. Där är det viktigt att man alltid placerar händerna under axlarna. Så man inte står i fel vinkel och sliter. Så här lång tid får man inte stå. Händerna rakt under axlarna. Så. Och nu ska du bara dra höger fot mot höger armbåge. Så. Och så. Och det glider ju lätt med när man har handduk. Lätt och lätt. Det är som att man tar stengolv kanske. Men kontrollera. Och de kan man säga så här. Gör så många ni orkar. Tills det liksom bränner till. Då kan ni ta en paus. Och sen gör ni även den här. Kommer ut och planka. Sära på benen. Dra ihop. Sära på benen. Dra ihop. Ut. In. Spänn allt vad ni kan. Också minimum 10. Gärna 30. Okej. Okay. Sen ställer ni er upp. Och så ska vi göra en lång seg utfall med handen långt ner. Och sen så spänner ni innersidan lår allt vad ni kan. Ja. Här medan ska man kunna knäcka en valnöt typ med insidan lår och musklerna. Så ner och spänn upp. Vi kör 10 på det benet också. Spänn, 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 spänn. Och så andra ben. Ner, upp. Efter dem, tycker jag är 2 gånger. 10, 10, 10, 10. Så är den sista benövningen här. Dra ni bak, långt ner. Sitt, upp. Långt ner. Det här tar för hela det här sidflaskat. Upp. Ner. Spänn upp. Så man drar till. Tycker man att det är jobbigt om de här handdukarna är lite mäckiga för man har kanske lite slitet golv. Det gör ingenting att man bara går av. Och så kör vi. Men det med handdukarna och motstånd, det blir lite segare. Och lite svårare för man måste jobba lite med att få med sig. Och det är just motståndet som vi vill åt. Så det är ju inte det här att bara flytta foten. Det är basic. Det här är lite svårare. För att man måste jobba. Det är precis som när man är vi som är gamla ballett och dansare. När man jobbar med ballett så handlar det alltid om att gå igenom foten ut. Att bara göra en fot ut så här. Inte svårt, utan det är att jobba med golvet och dra ihop. Det är arbetet. Så handdukarnas effekt är just den att det skapar lite motstånd. Ja, och sen ska vi se vad vi hade mer. Jo, nu ska vi göra lite mage och rygg som sista. Nu har vi tagit igenom liksom lite core och rumpa och lår.
och sidstretch. Nu är det lite mage och rygg kvar. Sätt dig ner på mattan. I golvet. Luta er långt ner. Naveln trycks ner mot mattan. Fötterna i marken. Händerna över huvudet. Andas in. Och andas ut. Kom upp med händerna. Följ med upp. Här. Sträck så att handduken är spänd. Det gör att ni får aktiva händer och armar. Och så sänker ni ner. Armarna kommer upp. Igen. Framför magen. Dra er upp. Rak rygg. Och så ner. Såna här kan ni faktiskt köra 20 stycken av tycker jag. När ni kommer ner på den 20:e, stanna här. Och så kör vi 20 sidan. 1, 2, 3, 4. Vill man hellre göra den varianten? Gör man det? Eller bara håll kontrollerat och inspirerat kanske. Nu är magen klar med de två. De kan man ju göra flera gånger i den här övningen. 20 gånger upp och ner och så till sidan. Nu tar vi ryggen som det sista. Lägger ni på magen. Så ni har tagit handduken. Och så tar ni den bakom ryggen. Och spänner ut. Man kan ha händerna så eller så. Det är lite vad man känner för. Och då tar vi 20 lyft. Upp och ner. Spänner rumpa, fötter och allting aktiverat. Och lyft. Det som är bra med handduken är att det hjälper lite att man kommer upp. För att man har något att hålla i. Och sen så när jag gör 20. Torkar man pannan för då är man svettig. Nej, då kan man köra lite fram här också. Händerna fram. Håll, håll, håll. Och ner. Lyft upp. Håll, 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 håll. Och ner. Där kan man köra 10. Och sen är det valfri stretch. Och så får man göra den. När man är klar. Det var dagens träningstips. Hej!